Hörde du det där då? Jag hörde det där. Ett ganska mysigt ljud. Faktiskt, jag har ett liknande ljud inplanerat. Oj, oj, oj. Ja, då är det väl bäst att vi kickar igång där helt enkelt. Ja. Jag ska bara låta dig lyssna på det här också. Mm. Börjar du svettas nu eller? Ja, det vattnas gör det. Oh my god! Please go back after this dunk to Damon Jones coat. I mean, listen, we talking about practice. Kobe passed me the ball and I shot a three. And Phil didn't want me to shoot the three. I heard him. And he's a Zen master, so he can speak to you without. Well, coach, the regular season around the corner. This is a preseason, right? We got to do this in the preseason? Are you kidding me? Part of the contract. In the preseason, we got to do this? Då hälsar vi välkomna till det 35:e avsnittet av Garbage Time, Sveriges fetaste basketpodcast med mig Anton Buckets Andersson och min trogne kollega Niklas Skinny Lindskog, som i Växjö nu på söndagskvällen när vi spelar in det här precis har bakat en tacotårta. Mm, såklart. Såklart. Ja, det är väl det man gör på söndagar, eller? Mer eller mindre. Ja. När bakade du en tacotårta senast? Förra söndagen. Mm, just det. Inget precis, man kan inte göra det för ofta. Nej. Nej, man vill ju gärna göra det ett par gånger i veckan. Mm. Men det går inte. Nej, det är för opraktiskt. Ja, det går för mycket köttfärs. Har man inte råd. Ja, det gör ju det. Mm. Det helt klart. Ja, vad annars är nytt då? Ja, det har väl varit en sån vecka. Det har inte varit så mycket nytt. Kollade på boxning i morse, det brukar inte jag göra. Ja, du kollade du på Floyd mot, vad heter han den andra? Conor McGregor. Ja. Mm. Ja. Och Floyd vann. Ja. Ja, det var ungefär det jag vet om boxning. Ja, nej, alltså, jag vet ju inte så mycket heller, men det var ju... Det framgick ganska tydligt att... alltså, vem av dem som varit proffsboxare typ lika länge som det andra har levt? Och vem av dem som aldrig har gått en boxningsmatch? Nej, men är det inte lite löjligt att folk trodde att han, den här irländaren, skulle kunna vinna mot en snubbe som har hållit på med boxning i typ 35 år och aldrig förlorat en match? Och han kommer in och ska göra sin första match mot honom. Jo, det var lite löjligt, tror jag, att tro att han skulle vinna. Alltså, det är väl lite som om man skulle ta så här, världens bästa skidåkare och säga att så här, du ska spela en mot LeBron James om titeln. Ja, det är väl... Alltså, bara för att man är bra på att åka skidor behöver man ju inte vara bra på att spela basket. En mot en, nej, det behöver man faktiskt inte vara. Nej, men det alltså, han var väl okej med McGregor i första ronden, typ första andra, såg han ju rätt så här pigg ut. Men jag tror det var pausen mellan andra och tredje ronden som Mayweather typ tittade in i kameran och sa bara, ja, han är trött nu. Nu har jag det här. Och sen var det över liksom. Och ja. På slutet så var det tionde ronden eller något när de fick bryta. Så alltså, McGregor orkade inte lyfta sina armar. Och Mayweather bara hoppade runt. Han var ju knappt svettig liksom. Gör en segerdans. Ja, men ungefär så. Så du dabbar i ringen. Ja, precis. Jag har ingenting att tillföra den här boxningsdiskussionen, men jag har en bra historia om boxning. Ja, får höra. Det utspelar sig på någon gång på 90-talet, tror jag, i början av Mike Tysons karriär. Han har precis vunnit något sånt här mästarbälte i, jag antar att det är tungvikt kanske. Ja. Och den här snubben som torskar då, han tyckte att så här, Mike Tyson var en kaxig jävel och du vet, snackades ju mycket skit som det alltid gör. Men inte på det sättet att de efter matchen liksom kramades och blev vänner igen, utan Mike Tyson fortsatte ju att snacka skit mot den här killen som barade ut så här, det enda han ville var att få revansch. Mm. Så de bor då tydligen båda i New York, och en dag så är typ Mike Tyson ute på stan i Harlem och ska köpa lite nya kläder. Ja. Och då är det någon i den här andra snubbens crew som ser Mike i klädaffären och ringer sin polare då och säger att så här, du, Tyson är nere här och köper ett par nya Wu-Tang jeans, du kanske ska så här, glida ner till affären så kan vi konfrontera honom. Ja.
Bra idé. Så han rullar ju ner då mot klädaffären och så hypar upp sig själv i bilen och liksom gör sig redo. Alla hans snubbar är där och de liksom, de omringar Mike Tyson inne i klädaffären. Börjar mucka och liksom snacka mot honom. Det enda som händer då är att Mike Tyson svarar med en rak höger i ansiktet på den här killen så att han somnar och får åka ambulans därifrån. Alla hans polare springer bara. Fy fan vad galet. Att verkligen bokstavligt put him to sleep. Som man gör. Ja, det är stenhårt. Ah, och jag kan tänka mig att McGregor somnade ganska gott också efter den här fighten. Han såg rätt färdig ut. Så. Ja, jag kan väl tänka mig att han somnade rätt gott med tanke på att han också tjänade väl typ 100 miljoner dollar på att hoppa runt där i en halvtimme. Jo, precis. Alltså, jag hade ju ställt upp i den här fighten. Jag hade ju tagit med mig Weather för de pengarna. Fan. Ja, verkligen. Jag hade fan gjort det för en spottstyver av de här pengarna. Ja, fått stryk av den där lille jäveln. Ja, han kan inte slå så hårt. Han väger alltså, på invägningen vägde de 10 kilo mindre än vad jag gör. Jävlar! Och jag är alltså skinny. Som vi alla vet. De väger ju ingenting, de här grabbarna. Nej, ja. Jävligt galet. Ja, det sägs att du har varit och provspelat för ett till lag. Jag är ju ständigt runt och provspelar. Ja. Jag är på en provspelningsturné. Ja. Mm. Hur går det? Ja, absolut. Jag har varit och lirat lite basket i veckan. Mm. Det gick bra. Min kondition är inte så stark. Men jag har ju varit nere på gymmet nu sedan dess och sprungit argt på löpandet för att få upp den. Men det var lite för taggat lag. Det var många väldigt, väldigt taggade amerikaner. Oj, många? Ja, många. Finns det ingen gräns för hur många man får ha? Nej, det här är inte Kina, utan du får hur många du vill. Och, ja, så vi sköt om lagen helt enkelt. Och jag hamnade i lag med alla amerikanerna. Så det var jag och amerikanerna. Oj. De var väldigt, väldigt laddade. Mm. Och det var en superstor snubbe som var i motståndarlaget på träningen då. Och han var typ 2,15 lång kanske. Oh, jävlar. Amerikan också eller? Nej, han var nog svensk. Men han hade tydligen spelat i ligan, hörde jag efteråt. Men jag fångade inte hans namn. Han var lite äldre också. Hur som helst så, då är det en av de här taggade amerikanerna. Han var inte så lång, han var typ ungefär i min längd, alltså 1,80, ge och ta. Som försvarar den här stora killen i posten. Mm-hmm. Och den stora snubben bara står och backar ner och krånglar och vänder. Och till slut när han ska så här, skjuta så blir han strippad av den taggade amerikanen. Och bollen rullar ut över sidlinjen. Mm. Och liksom går på den stora killens fot och typ ut. Ja. Men då kallar den stora killen kallar en foul. Och det här är alltså det första som händer i matchen. Och den taggade amerikanen går ju loss då. Alltså han har så jävla mycket attityd. Ja. Så han ställer sig liksom i ansiktet på storkillen och börjar skrika åt honom. Alltså okvädningsord, men, som jag inte kan uttala här ens. Men då hoppar han upp på en annan amerikansk axlar eller något sånt, eller hur gick det till? Ja, men okej, han stod kanske inte i hans ansikte, men han liksom mage. Man bröstade upp sig mot magen, ja. Och kallade honom för pussyboy och andra grejer och sa det, can't call the fucking follow me. Big ass motherfucker. Det här är alltså typ första träningen på säsongen och ni har precis här värmt upp, skjutit om lagen. Och så första anfallet så ska han posta och kalla foul. Yes, ja. Och det blir exakt. Fight typ. Ja. Så det var otroligt laddat. Mm. Sen var det en av amerikanerna som tog av sig tröjan också. Flexade sina abs och spelade så. Flexade sina tatueringar och sina abs. Hade lite samma spelstil som Michael Beasley. Oj. Och du spelade med den här killen? Ja, han fick upp otroligt många skott. Jag behöver inte fråga hur många skott du fick upp då. Det kan inte vara stämma. Han blev trött på slutet och då lyckades jag få ett par passningar. Och så fort jag nuddade den så drog jag upp den såklart. Jo, såklart.
Hade ju på mig mitt Reggie-linne också. Stängt i 4-5 game winners. Åh jävlar. Inte dåligt. Nej. Men jag vet inte, jag tror det kändes inte som att det blir något här alltså. Nej. Jag tror inte de har råd med mig. Nej, men det låter inte alls som att det passar. Nej, det var lite för oskönt bara. Ja. Nej, det vill man inte ha. Vad är det du vill ha egentligen? Vad är det du söker? Ja, men man vill ha trötta gubbar som bara vill skjuta treor och inte orkar spela försvar. Ja. Och som bara liksom är med på att det är det vi är nu för tiden. Vi är inte mer än så här. Nej, just det. Och sen så tar man en öl i omklädningsrummet efteråt. Ja. Det är ingen som tar av sig tröjan och flexar sina abs och sina tatueringar på träningen. Under träningens gång, möjligtvis i omklädningsrummet efteråt när man dricker öl. Det är ingen som ska ha abs i det laget jag vill spela. Nej. Du ska ha mest abs av alla om du ska spela. Lätt. Get that garbage out of here! Nu får vi skippa skitsnacket där. Vi har väldigt mycket att prata om idag, tror jag. Ja, det tror jag med. Det, kan vi lite snabbt bara, innan vi går in på alla NBA-grejer. Okay. Kan vi bara snabbt prata om Sveriges lottning i VM-kvalet? Ja, det ska vi prata om. Ja, för att det var ju så som vi har pratat om, att Sverige gick ju vidare från kvalet till kvalet. Och nu är de då alltså i kvalet. Just det. Och där kommer de ställas mot Turkiet, Lettland och Ukraina. Och så som det går till, om jag har fattat allting rätt, är att man spelar hemma borta mot alla lag. Det vill säga det blir 6 matcher för Sverige. Och därefter så är det de 3 främsta lagen i varje grupp som går vidare till en ny kvalgrupp. Ja, just det. Det ska fortsätta. Det här är alltså kvalet till kvalet igen. Exakt, exakt. Det vi vann var kvalet till kvalet till kvalet. Ja, så kan man sammanfatta det. Ja. Men vad tror du då? Vad tror du, har Sverige chans att komma vidare till kvalet? Ja, det är klart vi har. Utveckla gärna. Helst inte. Nej, nej, men alltså fan, nej, Turkiet är väl historiskt ganska bra. Sen känns det väl som att de har tappat lite den senaste tiden. De pikade väl i VM hemma 2010 kan det ha varit. Och gick väl till final, tror jag. Torskade rätt ordentligt mot USA. Ja. Var det var den finalen de gick till genom att fuska så jävla hårt. Dels så hade de ju, det var en sekvens precis i liksom, jag kommer inte ihåg hur de vann semifinalen, eller vilka de vann över semifinalen, men de vann genom att någon liten guard i deras lag fick trampa utanför planen och tog sig förbi sin spelare på det här sättet och lyckades köpa, och trampade tydligt utanför. Domaren blåste inte. Och dessutom så varje gång Omer Asik blev foulad så fejkade han en skada, så han var tvungen att byta ut. Så satte de in en guard som fick skjuta hans straffkast istället. Och sen bytte de ut honom igen. Ja. Det är en skön taktik. Verkligen. Som tyvärr inte funkar i NBA, för om du inte skjuter dina straffkast i NBA så får man inte fortsätta spela längre. Då är det liksom, då ger du upp matchen så att säga, om du är så skadad att inte skjuta straffkast. Och ett av de mest klassiska sådana ögonblicken är ju där när Kobe Bryant drar hälsenan. Ja. Och linkar ändå ut på planen. Och ifall han ska komma tillbaka igen. Precis, drar upp 2 straffkast och sen ut i omklädningsrummet. Utan hälsenan. Jag har också sett Tracy McGrady skjuta med vänster handen för att alltså, axel är led och såna grejer. Ja, det är också väldigt starkt. Då vill man ha sina poäng. Det vill man verkligen. Jag kan inte ge bort dem till Sasha Vujacic eller något. Ja, men Turkiet, de känns ju starka. De är ju, jag kollade FIBA-ranking, de är rankade som 8 i världen. Och även fast de kanske inte har liksom, de har inte samma kanske stjärnglans i truppen som de hade för ett par år sedan. Nej. Men de har ju fortfarande ett bra lag. Det är ju stora jävla killar och de spelar ändå på så här väldigt väldigt hög nivå i Europa, och vissa av dem är NBA också, så att. Vad heter han den här? Det är det inte en som är lite, vad heter han? Kurkmaz, något sånt. Ja, Furkan Korkmaz. Ja, han är väl det unga löftet i Turkiet. Precis. Den nya Turkoglu kanske. Ja, just det. Turkugglan. Ja, just det.
Ja, men så, de blir väl väldigt tuffa skulle jag tänka mig. Men sen så är det ju Lettland och Ukraina. De ligger ju och flyter någonstans runt så här ranking 35-40 båda två. Sverige, for the record, ligger ju typ 61 eller någonting sånt. Det känns som att när man kommer ner så långt så spelar inte rankingen så stor roll. Nej, jag tänkte säga det. Och där känns det ju också som att alltså, någon, en match mot antingen Lettland eller Ukraina kommer vi väl kanske kunna ta på att de underskattar oss lite. Ja, men på hemmaplan kan man inte, på hemmaplan, ja, kan, alla hotell i, där vi spelar i Norrköping eller Uppsala kan väl råka servera lite, lite halvtaskigt lagad kyckling eller något till det ukrainska landslaget den kvällen innan. Smart, smart. Ja, något sånt. Mm. Ja, men vad är det för NBA-spelare? Har du spelar han Fesenko fortfarande? Kirilo Fesenko. Ja, det är ju deras stora stjärna. Ja. Han är stor på det sättet då, i den bemärkelsen också, alltså han är extremt stor. Ja. Den här Kirilo Fesenko som alltså är typ så här 2,18 lång och väger minst 400 kilo. Ja. Gjorde ju några säsonger i, jag tror att det var Utah Jazz, va? Ja, det var. För kanske 7-8 år sedan, mm, något sånt. Och när han kom till NBA så, trots att han var så otroligt stor, så såg han ändå ut som att han var 8 år gammal. Ja, han är riktigt babyface. En riktigt jävla babyface. Ja, men han har växt upp nu. Ja, men han, vet du vad han såg ut som? Han, nej, såg ut som en väldigt, väldigt stor hobbit. Ja, det kan man säga att han gjorde. Han hade ju hobbitfrillan. Ja, verkligen. Märklig såg han ut, ja, på många sätt. Ja. Men ja, han är ju alltså kanske den bästa spelaren i Ukraina. Alex Len, är inte han ukrainare? Ja, fast han kommer ju inte spela såklart. Han är väl skadad eller något. Ja, och han spelar i NBA så att han kommer väl inte loss till såna här konstiga kvalmatcher och sånt. Nej, det är sant. Nej, men så att jag kollade igenom Ukrainas trupp och det var ju faktiskt inte något namn som jag knappt kände igen förutom Fesenko. Och det behöver ju inte betyda att de inte är bra. Nej, jag kan tänka mig att Ukrainas garbage time sitter och tittar igenom Sveriges trupp och kanske inte är, ja, livrädda för Dino Pita. Nej, det ligger ju någonting i det, helt klart. Ja, kanske. Men det känns ändå som ett lag som vi på en bra dag så skulle vi kunna slå dem. Jo. Och lite samma känsla har man väl för Lettland. Ja, det är väl lite one man show där också. Eller jag kan ha visst, två NBA-spelare eller en kanske. Alltså Porzingis. Ja. Såklart. Förutom honom så tror jag inte att det är någon. Jo, Davis Bertans också. Ja, just det. I Bertans. Spurs. Mm. San Antonio Spurs, Jonas Jerebko. Ja, just det. Sätter screens och skjuter treor. Ja, ja. Jävlar, han skjuter treor också. Ja, det gör han ju faktiskt. Han är ju bra på det sättet. Men de kommer väl troligtvis inte spela mot Sverige i ett VM-kval. Nej, det är väl så att ingen NBA-spelare kommer loss till det här. Nej, troligtvis är det så. Och det är väl kanske på sätt och vis bra för Sverige då. I alla fall i Lettland-fallet. Jo, det hade varit tufft. Samtidigt väldigt kul att se Porzingis i, ja, Stadium Arena. Ja, hade varit en dröm, såklart. Ja, Fesenko också, men, för den delen. Ja, verkligen. Men Fesenko kommer vi få se. Ja, just det. Så att den matchen ska vi ju gå på, så är det ju bara. Oh, nice. Ja, men det är väl helt enkelt bara att hålla tummarna. Alltså, det räcker ju potentiellt med att Sverige vinner en match, egentligen. Ja, vi ska bara slå så ett. Så skulle de ju... Ja, så skulle de kunna gå vidare och som topp tre i gruppen. Och jag menar, tar man en match mot Lettland hemma och sen en match hemma mot Ukraina, då känns det ju som att vi är klara där för att bli topp tre, ja, i gruppen. Men det är mycket vatten som ska rinna under bron innan det är sagt och gjort. Jo, visst, det är det. Men kan vi få med, liksom, vi verkar ju självförtroende i laget just nu. Om man, ja, verkligen, lyssnar på både coacher och spelare, det som går att få tag i intervjuväg, så låter det som att alla är sugna och taggade och vill möta bra lag liksom. Man är inte rädd. Man vill spela. Nej. Det är väl precis det som behövs om de ska ha en chans ens mot de här killarna. Alltså att slå Armenien i all ära liksom, men
Armenien är inte riktigt samma nivå som att spela mot Turkiet eller Lettland. Nej, det är inte riktigt. Nej. Nu vidare till det som vi kanske har lite bättre koll på än Ukrainas landslag. Innan dess bara. Ja. Så. Vi kan fortsätta. Vad är det du öppnar här för någonting? Det är en Heineken. En Heineken. Jag sitter här med en Carlsberg. Rivaliserande ölsorter. Ja, verkligen. Men ej spons. Det är väl samma sak egentligen. Det är samma skit, absolut. Mm. Ja, det har ju hänt stora nyheter där. Celtics och Cavs har tradat. Största bomben hittills, trots att det har smält både till höger och vänster på det här jävla minfältet som har varit NBA's offseason hittills. Uh-huh. Så tar väl det här ändå kronan alltså. Det är alltså Eastern Conference finalists, både Celtics och Cavs, som byter sina stjärnor med varandra egentligen. Ja, i alla fall sina. Ja, jo, det är stjärnor, det är ju absolut. Ja, det är det ju verkligen. Grejen är att det ena av de här lagen har fler stjärnor. Ja, det andra laget byter sin enda stjärna. Exakt. Och Kyrie Irving har ju, ja, som känt sedan flera veckor tillbaka, begärt att få bli tradad från Cavs. Nu blev han det. Och det de fick tillbaks då från Celtics är alltså Isaiah Thomas, Jay Crowder, Ante Cicic och en Brooklyns first round pick nästa års draft, alltså 2018. Ja. Med facit i hand, med tanke på att alla visste att Kyrie måste bort från Cleveland, så får man ändå säga att Cavs gjorde ett förvånansvärt, alltså bra jobb med att sy ihop den här dealen. Ja, nu är det ju, det senaste på det här är ju att Isaiah Thomas höft kanske inte håller. Mm. Om du har läst på det där. Och ja. Att de vill ha ännu mer. Ja, men det är ju smart. Det är ju jättesmart. Ja. Jag tror att det fanns med i kalkylen. Alltså de visste ju när de så att säga, alltså gick med på den här traden, så var ju de fullt medvetna om vad hans hälsosituation är. Jo. Och jag tror att de bara använde den för att klämma åt Celtics lite till. Ja, alltså de har ju visst, de problemet om den här traden skulle bli hävd här nu. Mm. Av någon anledning. Det kanske bara är hot som du säger. Men om det skulle bli hävd, då sitter ju stämningen mellan Isaiah Thomas och Celtics blir lite sådär om han kommer tillbaka dit då. Kan man säga. Och ja, den blir egentligen inte sämre i Cavs, eftersom att Kyrie redan har bett om sin trade. Så de har ju inget att förlora på det så egentligen. Nej, exakt. Men, alltså, de förstör ju, de sabbar ju för sin rival Boston. Ja, jo, visst. Men det är ju Cavs som sitter med trumfkortet på hand här. Alltså de, om de säger att så här, nej, men vi vill ha en till first round pick, ge oss er egen liksom, Bostons 2018 first round pick, då till slut så måste de ju bara hosta upp det. Det blir en ohållbar situation att så, alltså, ta tillbaks Isaiah Thomas och Jay Crowder och sitta och förklara för dem varför de har gjort det här. Och det är liksom, alltså, fansen i Boston har ju också bränt Isaiah Thomas tröjor till höger och vänster på internet liksom. Och ja, man kan liksom inte obränna en tröja. Nej, det går inte. Det är också jävligt jävligt drastiskt att bränna hans tröja, som att det var han som valde att gå till Cavs. Ja, det är jättekonstigt. De har ju bara suttit och väntat på att få bränna en tröja. Så första gången de gjorde det var väl, vad jag vet, första gången så hände det när LeBron gick till Miami. Mm. Och sen dess har folk bara längtat efter att få bränna sina tröjor. Vi älskar att bränna våra tröjor, det är det bästa som finns. Ja, ja, verkligen. Men det är fan en stretch att bränna Isaiah Thomas tröja alltså. Ja, riktigt oskönt. Sluta med det. Ja, sluta upp med det, det är fult. Vi har fått lite frågor på vår Instagram, at Garbage Time Podcast, som jag varmt rekommenderar alla att följa. Jag la ut en liten blänkare i morse
och sa åt folk att skicka över sina frågor om den här traden, så skulle vi ta upp dem i avsnittet. Så vi kör väl på med några av dem. Ja, kör. Vad tror du? Kul. Vi kan väl börja lite med fortsätta med det vi var inne på redan. Det var Daniel Nikolov. Ja. Han uppmärksammade oss på att traden inte är clearad, då Isaiah Thomas inte klarade av fysiktesterna, det som vi pratade om. Och tror vi att den kommer bli clearad? Jag har ingen aning. Jag säger det 100% definitivt ja. Det finns ingen chans att den här traden inte kommer bli av. Okej, som den ser ut nu menar du? Kanske inte nödvändigtvis som den ser ut nu. Eller alltså i grunden som den ser ut nu. Det enda som kan förändras är små detaljer. Alltså ja. Troligtvis kommer Celtics behöva sockra erbjudandet med, även om det så bara är liksom en framtida pick. Kanske till och med en second round pick. Men de måste ge upp någonting mer bara för att få det här gjort. Ja. Men jag skulle säga att det finns ingen chans att den här traden liksom kommer skrotas helt och hållet, rullas tillbaka och liksom att Cavs kommer gå tillbaka till ritbordet och försöka skicka Kyrie någon annanstans. Det kommer inte hända. Nej, det håller jag väl med om. Det låter otroligt. Men som du säger, det är möjligt att det inte är exakt den här traden. Men vi kan säga att Isaiah Thomas och Kyrie Irving kommer förmodligen byta plats. Det kommer de göra. Sen så har vi fått en annan fråga här från Robin Björk. Ja. Du får hjälpa mig att tolka det här, men han skriver: känns det som att Boston har rensat ut för mycket för att få plats med Gordon och Kyrie? Jag tolkar det som att han snackar ju om bredden här. Ja. Och den har ju tunnats ut. Ja, absolut. Om man ser till bänkspelare som bidrog förra året, så har vi Kelly Olynyk och bänkspelare och rollspelare, Bradley och Crowder, också sådana spelare som kommer saknas en hel del. Ja, alltså egentligen om man ser till förra årets Boston Celtics, som trots allt var en first seed i East, gick till conference finals, så har de bara 4 spelare kvar från det laget. Ja. Och det är Smart, Rozier, Brown, Horford, ja, och Jaylen Brown, exakt. Och sen är det klart, de har ju fått in ett par killar liksom. De har Tatum, de har fått in Marcus Morris. Men det är klart, alltså bredden har ju blivit lite lidande. Det var ju där egentligen som Boston var bra förra året. De hade ingen superstark första femma. Men de hade liksom en till första femma att slänga in från bänken. Jonas, såklart hade de. Nej, men, ja, men samtidigt så, vi sa ju det redan förra året att visst, de var first seed eller första i East sådär, men det var väl den sämsta första seeden vi någonsin har sett. Ja, helt klart. Påstod vi då. Och jag vill nog ändå säga att truppen ser bättre ut i år än vad det gjorde förra året på pappret. Sen förra årets trupp, hela deras grej var väl att de var bättre än vad de var på pappret. Och det vet vi inte om, ja, det kommer vara. Visst, absolut. Men det finns ju också lite osäkerheter i liksom det här med att visst, den ser bra ut på pappret, truppen, men mycket kommer väl också hänga på lite oprövade kort i, alltså hur kommer Tatum funka? Kommer han vara redo? Hur har Jaylen Brown utvecklats? Det är ju ändå killar som kommer behöva spela rätt stora minuter, men som är väldigt oprövade. Ja, alltså Brown och som säger Tatum, även Rozier kommer ju behöva spela en hel del i år. Om så som det ser ut just nu. Och det är ju oprövat. Sen har de ju alla tre, i alla fall Brown och Tatum, såg ju rätt bra ut i Summer League. Sen ska man inte dra för stora växlar där. Men jag tror att de kan kännas rätt så redo. Sen
så ser jag den här traden som att Boston väntar ut Cavs fortfarande. Alltså det är kanske inte i år de ska vara som bäst. Det är fint att vara bra i år också, men om nu den här traden går igenom som den ser ut idag och så vidare, så inför nästa säsong så kommer både LeBron James och Isaiah Thomas vara free agents. LeBron James har i stort sett sagt att han inte ska stanna, eller han kanske inte har sagt det, men alla andra säger det. Och då lär inte Isaiah Thomas resigna där heller, och då är inte Cavs relevanta längre i East. Och då det lämnar ju ett väldigt stort utrymme för Boston, som då har kvar Kyrie Irving, Gordon Hayward, alla de här grabbarna på sitt kontrakt, plus att deras unga killar har fått ett år att utvecklas i en bra miljö. Så det är väl egentligen säsongen 18-19 de satsar på, tolkar jag det som. Jag är helt med på det också. Alltså det känns som att för Bostons del så är ju det här ett trade för framtiden. För att det är ju så, Isaiah Thomas kontrakt löper ut efter den här säsongen. Vill man betala honom liksom supermax kontraktet och alltså ge honom, liksom skicka lastbilarna fulla med slantar och låsa in sig 5 år med Isaiah Thomas som sin startande point guard när han är 29 år gammal. Kanske tveksamt, yeah, om han är den spelaren som kommer bära dem liksom 5 år till. Och Kyrie Irving är, vad är han, 4 eller 5 år yngre. Har två år kvar på sitt kontrakt. Och är väl egentligen, alltså om du ställer Isaiah Thomas och Kyrie Irving mot varandra, så är väl egentligen Kyrie Irving en Isaiah Thomas som är lite längre. Ja, det är ju. Sen kan man väl säga att Isaiah Thomas hade en bättre säsong än Kyrie Irving förra året, sett i liksom regular season och sånt. Men det kan ha att göra med vilken roll de spelade och sådär också. Kyrie Irving var väl inte alltid 100% fokuserad, medan Isaiah Thomas var tvungen att vara 110% varje match. Absolut. Nej, men om man tittar till liksom den roll som Isaiah Thomas fyllde i Boston, så är det väl precis så som Kyrie Irving alltså kommer vara som mest effektiv som spelare. Alltså en skårande etta som har mycket boll och attackerar korgen, mycket pick and rolls. Ja, alltså rent skillsmässigt så tappar de ju ingenting i Boston. Inte på point guard ska vi säga. De tappar ju Jay Crowder, och det är ju inte ingenting. Det är ju faktiskt en spelare som kan spela både 3-4, han kan spela defense och sänka. Och det är inte så jävla många vingar som kan göra det. Nej, absolut. Och det för oss vidare lite kanske till nästa fråga som vi har fått från Robert Malki. Ja. Kommer Cavs verkligen kunna utmana Golden State detta år? Och om vi förutsätter att tills dess att vi är i slutspelet så kommer Isaiah Thomas vara på planen. Då är väl Jay Crowder typiskt en sån kille som kommer vara extremt användbar mot Warriors. Ja, han är väl en uppgraderad, stor uppgradering mot Richard Jefferson. Han kan ju göra samma grejer som Richard Jefferson i det här stadiet av sin karriär, fast bättre, orkar mer. Ja. Alltså det är ju det man behöver mot Warriors, är ju en stor men rörlig vinge som kan försvara flera positioner. Ja. Och skjuta lite treer. Även om han oftast gör det med lite blandat resultat, så jag tror att Jay Crowder kommer vara en sån spelare som blir viktig för Cavs när det väl gäller. Han kommer ju få mycket minuter, och det gör ju att deras lineups blir lite mer flexibla, och de skulle kunna köra Crowder på fyran och liksom blanda honom lite mellan, alltså använda honom för att bygga liksom en small ball lineup som blir lite bättre än den de har haft de förra året. Men de har ju väldigt många alternativ på den positionen just nu med Jefferson då, som vi nämnt, och även Jeff Green, lite liknande spelare sådär.
Så om en har en dålig dag så kan man rotera in nästa och så vidare. Och ja, nej, det är som du säger precis det man behöver. Mångsidiga, ja, vingar. För om man ser till Cleveland då, alltså, så om laget kommer stå som det är på liksom pappret idag, då startar de väl Tristan Thompson, Kevin Love, LeBron James, J.R. Smith och Isaiah Thomas. Ja. Och från bänken så har de då Crowder, Jeff Green, Derrick Rose, Shumpert om han blir kvar, Kyle Korver, Channing Frye. Och sen har de ju då, får ju han Cicic från Boston. De har även han, en ny stor center, Seddy Osman också, right, som kanske är lite av ett wildcard. Men så att de har en mycket bättre bredd, känns det som, efter den här traden än vad de hade förra året. Det har de faktiskt. Och dessutom med den här picken som de får här nu, Brooklyns första pick nästa år, om de verkligen vill satsa till 120% på den här säsongen, så är ju den faktiskt möjlig att trada för någon som kan bidra den här säsongen också. Oh ja, exakt. Kanske uppgradera på shooting guard. Vem vet hur mycket J.R. Smith har kvar i sin tank. Han var inte jättebra förra året. Nej. Alltså det är väl jag skulle väl säga att det är det som är liksom det mest geniala med den här traden, är ju att få den här picken. För det ger dem ju flexibiliteten att om de känner att så här, den här säsongen kommer vi kunna utmana. Mm. Vi kör liksom en sista run för att vinna en titel, och vi har fått lite positiva indikationer från LeBron att han kanske vill stanna. Då vid trade deadlinen där, så visst, flippa den picken för att få tillbaks en snubbe som hjälper dig att vinna nu. Mm. Och kör liksom all in på den här säsongen att vinna hela skiten. Men skulle det vara så att det känns som att LeBron har gett upp, han kommer sticka, vi har ett skitår, men håll den picken, se om du kan kasta bort folk vid trade deadlinen istället. Yeah. Och samla på dig mer assets, och sen kan du liksom reboota laget redan till nästa säsong, liksom starta om. Men det behöver inte vara den här processen som liksom i Philadelphia har tagit. Nej. Tagit liksom 5 år, utan du kan liksom tjuvstarta lite grann. Ja, men fan, ska man bygga om så är det ju inte dumt att ha, alltså Brooklyns pick kan ju mycket väl bli topp 3 nästa år. Det ser inte jätteljust ut i det här läget. Så det är inte dumt att börja med den. Nej, absolut inte. Men det är ju också en lite frågetecken kanske i den här traden, liksom hur värdefull kommer den där picken vara? Alltså när man kommer till trade deadline nu den här säsongen, liksom, när vi närmar oss februari, vart kommer Brooklyn liksom ligga i tabellen? För att om de liksom skulle ligga och segla någonstans runt liksom, ja men 7-8 från slutet, då tappar den ju lite värde. Men skulle de ligga verkligen förankrade i liksom botten 3, då kommer de ju kunna få lite vad de vill för den. Jo, precis. Men jag vet inte. Man kollar alltså rent på pappret, så länge, alltså, säg att ingen skadar sig i något lag. Jag menar, kan det vara Pacers kanske som kan utmana Brooklyn i botten? Jag vet inte. Kings, ja, beroende på hur det går med deras veteraner. Men det finns ju en del av det. Orlando är ju, det är ju piss också. Ja, det är väl piss där, men ja. Men Chicago såklart kommer ju vara Chicago fint. Är ju piss. Ja. Men det är alltså, sen nästa lager av lag så att säga, det är liksom Pelicans eller Pistons eller liksom sådana lag. Och de tror jag ändå, Brooklyn rår inte på de lagen, det tror jag inte. Dallas liksom. Jag tror inte det. Så ja, jag tror den kommer vara värd mycket. Men det är, vad fan, vad spelar det för roll vad jag tror? Vi får se. Vi får se. Vill du ha en till fråga? Ska jag välja någon bra här? Okej. Här har vi en. Från Alfred Johansson. Ja. Oavsett hur det går i år så kommer Celtics representera East i finalerna under kommande 5-6 säsonger. Frågan är ju om Cavs kommer att spendera sina pengar för att ha kvar Isaiah Thomas nästa säsong, förutsatt att LeBron James lämnar för Lakers. Eller går de in i så kallat rebuild mode och försöker bygga runt Nets-picken?
Okej, flera grejer här. Kommer, om jag får ställa en fråga tillbaks till Alfred, ja. Kommer verkligen Celtics representera East i finalerna de kommande 5-6 säsongerna? Jag ska vara ärlig, jag fastnade där. Sen lyssnade jag inte så mycket mer. Alltså tveksamt skulle jag säga. 5-6 säsonger. Starkt. Ja, det är en väldigt stark prediction, verkligen. Det är det. Visst, de är väl inte så här jättegamla, någon förutom Al Horford kanske. Alltså tittar man på deras tre bästa spelare liksom på pappret när vi startar den här säsongen, så kommer i så fall vara Kyrie Irving, Gordon Hayward och Al Horford. Det är ju inte, det är bra, men det är inte så att jag liksom skakar av rädsla. Nej, inte jag. Gordon Hayward har varit i slutspel en gång eller något sånt. Ja. Ja. Al Horford är Al Horford. Han gör inte mer. Han kommer inte överraska någon på något sätt. Nej, alltså det känns ju liksom inte som att, vad fan, alltså det är väl inte omöjligt att om 3 år så är Philadelphia bättre än det här laget. Om de utvecklas som man kan hoppas. Ja, nej, jag är helt med. Jag tycker att det är lite för stora växlar att säga att vi med säkerhet vet att de kommer representera East i finalerna 5-6 säsonger framöver. Kanske nästa säsong. Ja, precis. Nej, jag håller med. Men sen samtidigt, det påverkar väl inte hans fråga så jättemycket. Hans fråga var väl egentligen hur Cleveland kommer göra, om de kommer bygga om eller inte. Ja, precis. Kommer de spendera pengar på Isaiah Thomas? Ja. Förutsatt att LeBron lämnar. Det tror jag inte. Det hade inte jag gjort. Nej, fast samtidigt. De måste ju också se till marknaden liksom. Vad är alternativet? Och kanske är det att behålla Isaiah Thomas och försöka slänga bort Kevin Love istället. Ja. Eller att slänga bort Tristan Thompson och försöka byta honom mot någonting. En grej som jag minns inte vart jag hörde det, men som en idé som luftades var att varför inte försöka paketera ihop Tristan Thompson tillsammans med någon framtida draftpick, skickade till New Orleans och försöka få DeMarcus Cousins därifrån. Han sitter ju på sitt sista år på kontraktet också, inför slutspelet. Om det nu skulle vara så att New Orleans inte gör en supersäsong och liksom definitivt kommer vilja hålla ihop den här Anthony Davis och DeMarcus Cousins experimentet. Nej, just det. Ja, det hade ju varit kul att se. Såklart. Så det känns som att Cavs, de har ju flexibilitet nu liksom. Det finns mycket saker de kan göra med sin trupp. Jag tror att nyckeln då är att liksom bestämma sig för Cavs förr eller senare, att liksom inte gå satsa lite på framtiden, lite nu, lite så här, vi behåller Thomas men James försvinner och blir lite halvdant, utan man liksom kör stenhårt på ett spår. Ja, verkligen. Ja, ja. Annan fråga från Marcus Helin. Ja. Marcus Helin frågar, hur mår ni egentligen? Jag mår bra. Ja, jag mår också bra. Ja, tack. Men tack för omtanken. Sen har vi fått en fråga från Human Sebgati. Han undrar om vi tror att Dwayne Wade kommer spela i Cavs innan nästa säsong är slut. Nej, jag tror inte det. Du tror inte det? Nej. Varför inte? För att nej, jag vet för, vad ska man ha honom till? Eller det är klart, jag snackar om att de behöver bättre shooting guard, men nej, hur skulle de få tag i honom, menar du? Dwayne Wade kommer inte vilja spela i Chicago Bulls. Nej. Såklart. Och Chicago Bulls är ju kanske det mest misskötta laget i NBA. Ja. Så varför skulle inte de kunna få för sig att, ja, men vi köper ut Dwayne Wade för att vi har ingen nytta av honom i alla fall. Och bara kastar ut honom. Och Dwayne Wade gör som alla gör nu för tiden och skriver ett minimumkontrakt
säsongen ut med Cavs. Lira där från februari och framåt. Ja, alltså Wade har väl tagit mindre pengar förut för att vinna, men minimumkontrakt känns väl lite svårt. Det var väl därför han gick till Chicago från början lite grann, för att de, han har ju tackat nej till pengar så länge i Miami, och sen vill inte Miami ge honom lika mycket som Chicago till slut, och då gick han dit istället. Jo, men nu kommer han ju få sina pengar. Alltså han får ju sina 25 mil. Jo, men sen, och sen han är det klart, alltså, minimum också. Ja, fast det är samma år. Det räknas ju mot samma år. Alltså hans intjäning över säsongen kommer ju bli typ 27 miljoner. Om han signar med Cavs efter att ha blivit utköpt från Bulls. Men det enda som skulle kunna sätta käppar i hjulet för det, som jag ser det. För att jag tror ju att han kommer inte spela en hel säsong till i Bulls. Det makes no sense för honom och inte för Bulls heller. Så att jag tror att visst, han kommer sticka på ett eller annat sätt. Antingen så lyckas de trada honom för någonting, eller så får de köpa ut honom. Men om jag vore i Chicago, så skulle jag vägra att köpa ut honom. Dwayne Wade hade en sån här opt-in klausul. Så nu i somras hade han ju kunnat välja att sticka från Chicago och lämna liksom pengarna på bordet för sin andra säsong. Men valde då att så här, nej, jag ska stanna ett år till, få mina 25 mil. Men har sedan dess i alla rapporter liksom uttryckt, alltså inte uttryckt något intresse för att spela i Chicago, utan snarare tvärtom att det är dags att gitta liksom. Om jag vore i Chicago så skulle jag bara säga till Dwayne Wade att så här, vi betalar dig 25 miljoner dollar. Ta på dig skorna, annars så stämmer vi skiten ur dig. Ja, såklart. Det är ju det enda, det är ju det rimliga, men ja. Vi vet alla att det är Chicago Bulls vi pratar om. Ja. Och de har ju gjort alltså värre tankevurpor än det här. Bara de senaste liksom 3 månaderna. Jo, så att, varför skulle de inte kunna göra även en till? Ja, nej, varför inte? Nej, men det är ju som du säger, om man ska till Cavs så är det ju på att köpa ut honom. Jag tror inte Cavs har någonting att erbjuda i trade-väg som skulle kunna funka. De kan ju framförallt inte ta an hans lön. Det kan vi knappast ha råd med. Det är liksom, då ska väl Love bort eller något sånt. Det tror jag inte. Det skulle potentiellt räcka att de skickar Channing Frye och Iman Shumpert till Chicago. Problemet är ju, varför i helvete skulle Chicago vilja ha dem? Det enda de skulle vilja ha tillbaka är ju då Brooklyns pick. Och den, jag tycker inte Wade är värden, även om man satsar på det här året. Nej, det är han ju inte. Alltså inte om man ser till vilken roll han ska fylla. Alltså där har de det ändå ganska satt. Ja. De har ju flera bra backcourt-spelare att rotera på. Och det är väl det enda jag skulle kunna tänka mig att man skulle göra det för, är om man är helt säker på att fixar vi hit Wade, så kan vi få liksom han och hans kompis LeBron att bestämma sig för att de ska stanna här ett år till efter det här. Mm. Oh, det är klart. Det skulle vara det då. Ja, men ja, vi får ju se. Men jag tror att Dwayne Wade kommer att spela i Cavs innan säsongen är slut. Okej, okay. Då säger jag att han inte kommer göra det, så det blir lite beef. Lite drama. Ja. Sen har jag fått en till fråga här. Från Hugo Ishii. Hugo. Bra namn. Hur allvarlig tror ni att Isaiah Thomas höftskada är? Då vill jag ju börja med att säga att jag är ingen doktor, så att det är omöjligt för mig att säga. Men det verkar ju som, enligt de rapporter som jag har läst, att han skadade ju höften ursprungligen då i mars under förra säsongen. Ja. Men det var inte så allvarligt att han behövde opereras eller något, och de valde att han skulle spela vidare. Han var ju stekhet då. Så han lirar vidare, och sen så var det ju i slutspelet då, i Eastern Conference Finals mot Cavs, när han fuckade upp höften en gång till och det var så illa så att han inte kunde spela vidare. Och som jag har förstått det, så har han sen dess, har han inte kunnat springa ens. Och det låter ju inte bra. Nej, man vill springa. Det är en förutsättning.
Och det har han när inte man är 1,68. Ja, precis. Det bådar ju inte gott, såklart. Men samtidigt så är det ju en skada som man kan återhämta sig ifrån. Jag kollade lite vilka andra spelare som har råkat ut för samma grej. Och det är ju såklart, det är en lite blandad påse. Men LaMarcus Aldridge har haft samma pryl. Wilson Chandler, två gånger till och med. Och han är ju fortfarande en fysisk jävel. Jo, visst. Sen finns det ju några värre exempel. Som Martell Webster. Aj, aj, aj. Som fullständigt försvann efter att han hade fått den här skadan. Borde dyka upp också i Victory snart. Verkligen. Johnny Flynn. Ja, men var det där som skedde sig för honom verkligen? Kanske inte var det. Det handlade mer om att han inte kan spela basket. Ja, vi ska inte dra det så långt. Men Gerald Henderson har också haft den här skadan två gånger. Ja, just det. Han ska ju kanske lägga av, så är det. Helt. Ja, han har haft svårt att hålla sig på golvet senaste åren. Så att, ja, alltså det som är oroväckande med skadan, det är ju alltså hur liksom Isaiah Thomas spelstil ändå ser ut med tanke på hans längd. Alltså han är ju otroligt beroende av sin fysik. Ja. Och skulle det vara så att han inte liksom blir fullständigt återhämtad från det här och blir inte lika snabb, har liksom inte samma spänst, då är det svårt att se att Isaiah Thomas ens liksom är en starter i NBA. Nej, visst. Nej, då är han ju inte som, då är han en spot-up skytt. En liten spot-up skytt. Ja, precis. Och det, ja, det är det som är lite orosmålet kring den här skadan, att skulle det vara så att det är verkligen allvarligt och att han, jag menar, han är ju så, han pushar ju 30 snart liksom. Ja. Alltså hans fysik kommer ju bli sämre oavsett vad, och jag menar, hans kropp tar ju extra, alltså får ju extra mycket slitage bara för att han måste liksom, han måste köra 110% när någon som är lite mer genomsnittlig i storlek i NBA kör 100%. Alltså han är ju sånt fysiskt underläge redan liksom. Mm. Ja, just det så. Nej, men ska vi säga en 3 av 5 på hur allvarlig den är då? Ja, vi får väl göra det. Det är ovisst än så länge, men vi får se. Alltså samtidigt, han känns som en tuff jävel och jag skulle väl tippa på att han kommer säkert tillbaka och i hög form lagom till slutspelet i år igen så. Jo, precis. Och sen och är grejen bara frågan är väl om för Cavs att alltså visst, om han kan återhämta sig, men är han inte tillbaka den här säsongen, då har ju inte de någon användning av honom. Nej, så är det ju också. Absolut. Och sen så även om han kommer ut på golvet alltså bara om några månader, så ska han ju hålla också fram till finalen. Och det är inte säkert att han gör heller. Nej, visst. Det är oklart. Lite kuriosa med den här traden. Ja. Båda de här killarna är ju tagna i draften 2011. Ja, just det. Kyrie som nummer 1, alltså först i hela draften, och Isaiah Thomas som 60 sist i hela draften. Ja. Och nu byts de mot varandra. Okej. Och vet du vem, det är rätt fett ändå. Vet du vem som blev MVP samma år? 2011? Mm. 2011, vem blev MVP 2011? Nej, jag vet inte. Han som ska vara backup för Isaiah Thomas i Cleveland. Just det. D. Rose. Yes. Läste en till grej om den här traden som kan bli ett problem. Jaha. Tydligen så är det så att Jay Crowder, ja, att han dejtar Derrick Rose high school flickvän. Lägg av. Lägg av bara. Vad är det här? Är du inte sugen på att se det bråket ändå? Derrick Rose kommer inte göra någonting. Han kommer åka därifrån. Mycket fy möjligt. Fy fan om det blir en grej. Jag kommer inte orka det. Ja. Ja, vad mörkt. Ja, verkligen. men så vad tror du nu? Om traden går igenom, alla är friska, vi kommer fram till Eastern Conference Finals, Celtics mot Cavs. Vilka vinner där? Cavs. Alltså Cavs, ja. Det
Det är klart, alltså jag har väl svårt att guarda Kyrie och så vidare, men nej, Cavs, helt klart. Ja, jag är helt med dig. Det är 90-10 för Cavs. Ja, absolut. Det. Och det som sagt, det köper ju Celtics. För året efter så är det Celtics. Mm. Exakt, det är då de ska vinna. Ja. Absolut. Men bara för att backa lite till det här med att de har bytt ut så många spelare i Celtics. Alltså, tror du att de har bytt för mycket? Ja, det återstår ju att se. Jag tror att de flesta av de här, det är Kyrie har varit lite frågetecken, men annars är det ju rätt så enkla snubbar att ha att göra med, tror jag. Alltså sådär, som anpassar sig rätt bra. Och de har liksom ett fungerande system där det känns som att så länge du kan, så länge du accepterar din roll och typ kan skjuta och svinga bollen, så passar du in rätt så bra. Mm. Så då kan man byta ut spelare lite hur som helst, bara de håller sig till den rollen liksom. Lite som Spurs har varit. Mm. Den känslan får mig om Boston. Och jag tror att de är okej ändå. Vi får se. Man ska nog, vi har inte nämnt honom, men Marcus Morris ska man hålla ett öga på, Boston. Hur menar du? Ja, men han kan kanske vara lite så här, ställa till med någonting. Det är ändå en sån som inte riktigt kanske accepterar allt och bara passar in. Mm. Vi får se. Eller så är han det, så är han skitbra. Ja, vi får ju se. Det här kommer ju i alla fall bli ett riktigt test för om Brad Stevens är den här liksom den här golden boyen som alla vill utmåla honom som. Ja, precis. Att så här, oh, men det är den bästa coachen i NBA och coachernas coach. Alltså än så länge har han ju inte bevisat någonting, och nu, alltså det är nu det ska hända liksom. Nu måste han ju börja leverera resultat på riktigt, och dessutom nu måste han visa att han kan få ihop den här truppen ganska kort varsel och få dem att börja vinna matcher redan tidigt i säsongen. Mm. Ja, visst. Det är inte fint ifall de här går ut och torskar 7 av de första 10. Det funkar inte. Eller nej, torskar 5 av 10. Det funkar inte heller. Det ska gå bra från början det här. Mm. Ja, verkligen. Det blir jävligt spännande att se i alla fall vad fan som händer här. Och det jag har läst är att deadlinen för det här tradet att godkännas är på torsdag. Så att då vet vi i alla fall definitivt om det kommer gå igenom i nuvarande form eller om de kommer att ändrat det på något sätt. Och vem vet, de kanske redan har ändrat och godkänt det när ni lyssnar på det här. Mycket händer ju väldigt snabbt. Så att vi får se, helt enkelt. Vi får se. Du, har du något mer på hjärtat eller? En snabb grej. Absolut. Jag är ju kommish för Sveriges överlägset fetaste fantasyliga. Ja, du är ju vår David Stern. Ja, det är jag. Helt klart. Och vi har börjat kicka igång den nu igen lite så här. Det är mycket förarbete som måste göras innan säsongen kan gå igång, så, och det har förarbetet påbörjats nu. Och vi har ju en liga, och sen så under den så har vi division 2. Ligan består ju, det är 20 lag och de är etablerade och klara liksom. Men vi har en division 2 som måste fyllas ut med nya hungriga lirare. Så, alltså det är väl vår D-lig. Ja, men exakt, eller vår division 2. Ja. om man lirar svensk basket. Ja, exakt. Precis. Och varje år när säsongen är slut, så de bästa två lagen i division 2 flyttas upp i ligan, i finrummet, fantasy basketens finrum. Där du och jag är. Där du och jag bor. Där vi håller oss. Och där är man ju med och tävlar om väldigt, väldigt fina priser. Mm. Vi snackar fantasy, alltså ringar och pengar och prestige. Och, ja, där vill man vara. Ja, det vill man verkligen. Så det här är ju en utmaning till alla som tror att de vet att de kan något. Som Jeffrey Taylor formulerade en gång i tiden. Det är kanske dags för Jeffrey Taylor att steppa upp då. Ja, faktiskt, visa att du tror att du vet att du kan. Nej, men fan, om du är sugen på att lira fantasy och känner att du har koll på NBA, bara hojta på Instagram eller leta upp oss på Facebook, eller fan, kom ner till Växjö och säg till vad du vill. Alltså, vi behöver folk, och, eller vi har plats för folk i alla fall. Så steppa upp om du är sugen.
Ja, verkligen. Jag uppmanar också alla att göra det. Det är ju alltså höstens stora behållning. Det är mer eller mindre ett halvår av liv, och sen när fantasy tar slut så är det ett halvår av dvala. Alltså fantasy-säsongen är ju en säsong, eller ett halvår där man liksom ställer ett larm på 5:30 på morgonen bara för att vakna och vara snabbast på att kunna plocka upp en free agent som kanske har presterat bra under natten. Ja, det är sorgligt hur man förvandlas till en varelse som lever för någonting så fruktlöst som fantasybasket. Men det är fullständigt oundvikligt. Det är bara att släppa taget. Ja, det är bara låta det skölja över dig. Det finns inget annat alternativ. Nej, absolut inte. Nej, men det hade varit kul att se några av våra lyssnare i den riktiga ligan, som ligan heter. Och det kan vi väl säga att alla vet ju att Garbage Time är Sveriges fetaste basketpodcast, men den riktiga ligan är ju Sveriges absolut fetaste fantasyliga. Ja. Utan, jag tror inte det finns någon konkurrens på den överhuvudtaget. Nej, gud nej. Men om det inte är någonting mer du har att spotta ur dig, så kanske vi ska blåsa av här. Ja, vi gör det. Jag ska in och äta tacotårta alltså. Ja, väldigt spännande att höra om den här tacotårtan. Vi får ta uppföljning lite på det nästa vecka och se hur den blev. Får jag. Du, Niklas, ja. Ha det bra. Och till alla som skrev till oss på Instagram också. Fan, det är jättekul när ni hör av er. Och vi uppmanar alla att fortsätta göra det. Bomba oss frågor så tar vi upp dem i avsnitten. Ja, det är jävligt gött. Vi älskar det. Ja, fett kul. Vi älskar ju alla er som lyssnar. Det är... Ja. Utan er så hade vi fan gått på ånger alltså. Det hade inte gått. Nej, det hade fan inte gått alltså. Det är jävligt kul. Vi älskar ju att göra det här. Så om så fortsätt skriva till oss, så fortsätter vi göra podden helt enkelt. Och håll höjden. Då håller jag ribban.